Jag trodde aldrig att det här skulle hända. Så snabbt trodde jag inte. Tjena alla legender! Hej allihopa! Nu är vi på väg och ska fika! Men först så ska vi bara fira en sak som hände igår. Så vi ska in med en flashback. Hallå allihopa, det hände precis något riktigt kul. Vad ja, vi satt här och liveade på Musical.ly. Hade en livestream när vi fick reda på att vi hade nått någonting. Vad kan det vara allihopa? Titta! Yes! Alltså jag är så glad, jag är så glad. Alltså tack så jättemycket alla legender, alltså ni är på riktigt så grymma. Ni är bäst. Vi älskar er, puss. Någonting. 20 000 subscribers, alltså det är inte klokt. Tack så himla mycket, alltså ni fattar inte hur kul det här är. Alltså det är, vi är så glada att så många personer har subscribat på oss. Och nu måste vi göra någonting för att fira det här. Så skriv jättegärna förslag ner i kommentarerna vad vi kan göra som 20k special. Vad som helst, mellan himmel och jord, vi vill ha allt verkligen. Så att, kanske utmana oss själva lite. Att fika är verkligen något av det bästa jag vet, det är lite så här. Göteborgs tradition, självklart fikar man i alla städer. Men jag tycker inte folk fikar lika mycket i Stockholm som vi gör här i Göteborg. Skit på nog av det. Men vi ska i alla fall inte fika själva. Vi ska fika med Anja! Vad är det med dig i outfit alltså? Dream! Fin du är! Tack, det är söndag. Ja, varför är inte du klar åt det, Conda, att du ska träffa mig? Nej, jag har varit på pinup, meetup innan, så det är därför jag är lite så här overdressed. Det var jättekul, alltså, jag har ingen så här, jag hade en sån klänning men det gick sönder. Gud vad gott det här. Gud vad gott alltså. Helt underbart. Alltså jag glömmer alltid, vad är det du jobbar på? Är det någon sån här ekonomigrej eller det är någon sån här kontorsgrej? Ja. Det är lite som om du tänker dig en djuraffär. Med sån här terrarier. Jag jobbar som med försäljning. Insäljare kallas det. Mm-hmm. Varför kan man sitta inomhus? Bara insäljare låter ju trevligt, eller låter fint. Det var ju missat. Otippat. Det är ingen som tror att det jobbar också. Jag vet inte varför. Det kan vara antingen att folk tycker att hon är social, det är ett stämma, hon sitter ensam på kontor. Eller också är det två med kortkorten. Okej, så vi håller på att snacka om körkort och Emma och jag har ju inte det. Och Anja kommer med rätt bra idé. Varför åker ni inte liksom bort våra två tillsammans och ta så här intensiv kurs som har körkortet? Vi har ju övningskört, vi vet hur man växlar, vi har kört på motorvägar, vi liksom så här. Det är främst teorin jag tycker är jobbig. Mm. Det tyckte du kan vara med på. Ja, det måste vara det jobbigaste. Alltså jag, hur ser en motor ut liksom? Ja, den brummar. Det hade varit asroligt också om vi gör det tillsammans och åker bort och så blir det lite en tävling för att det är lite pinsamt om du klarar det kommer det. Ja, men jag skulle ju vara så mycket bättre än Konrad. Alltså jag skulle vinna. Okej, kommentera vem skulle vinna. Ni vet att jag skulle vinna. Men är det inte svårt att göra det här provet då? Jag vet, det teoriprovet. Det var ju 100 år sedan jag gjorde det. Men då var det för mig var det svårt att köra bil för jag fick panik när jag såg en lastbil. Så jag bara fortsatte. Så, tills körläraren bromsade. Så vet du vad? Vi bara körde då. Så jag kuggade två körprov för att jag såg lastbil. Så Cammy kämpade med teorin, hon grät. Till slut sa hon såhär, gör inte det, jag ger upp nu. Ja, det var typ så. Hon kuggade jag tre gånger, men hon är ju inte så smart heller. Nej, men jag vill inte. Det är hon inte. Det är som jag, vi är inte smarta i vår familj, vi får kämpa för det. Alltså, vissa är först smarta och kan läsa någonting en gång och så sitter det. Jag och mina döttrar, vi är inte sådana. Vi får läsa det 15 gånger, fattar inte ändå. Men om det är någonting jag verkligen är intresserad av. Ja, det kan du. Då fastnar det. Men om det är någonting som en motor på en bil som jag är totalt ointresserad av. Då åker det, alltså det bara åker bort. Anja berättade just att när hon var arg på sin pojkvän som hade en Corvette så tänkte hon köra ner den i vattnet. Men det var ett problem. 12 år sedan. Kanske ibland kunde bli lite arg. Och så tänkte jag att jag tyckte inte han var så snäll. Och då var det payback time, så hon tänkte, nu kör jag hans fucking bil i handen. Nu är det över, va? Jag körde i hamnen. Så jag körde runt i Göteborg. Jag tänkte att det är trots allt Göteborg det här. Det finns ju hamnar här. Man kan väl liksom köra någonstans och bara plumpa i den. Vet ni hur svårt det är att hitta ställen i Göteborg där man kan slänga in bil i hamnen? Det går liksom inte. Det är liksom staket och avspärr överallt. Det gick inte. Jag fick ju upp. Jag är inte säker på att du ska ta med det här. För jag låter inte. Faktiskt. Jag är lite glad musik bakom. Vet ni hur svårt det är att hitta ställen
i Göteborg där man kan slänga in bil i hamnet. Det går liksom inte. Det är liksom staket och avspärr överallt. Alltså jag hade dött. Alltså på riktigt, om du hade varit min flickvän och gjort det, jag hade på riktigt dött. Alltså jag hade gråtit. Det fick faktiskt effekt. Bara det att jag ringde och sa till honom att vet du vad jag tänker göra med min bil just nu? Han var lite nervös ett tag. Okej, så att vi kom hit, det var ljust. Och, nu är det mörkt nästan. Ja. Har vi suttit i fika i 3 timmar? Ja, jag tror fasen det alltså. Ja, det är men duktigt. Ja. Men nej, det känns bra. Du vet, vi pratade om så himla många grejer. Jag hade kunnat sitta 3 timmar till. Talkshow. Blir en podd. Men nu ska vi ta och käka någonting. Checka. Du ska hoppa in i bilen. Ska jag göra. Åh, då kan vi träffas. Ja. Vi får träffas snart igen. Alltså. Ja. Hitta på något. Får vi göra. Tänka skit, nu kan vi något. Hejdå. Ha det bra. It's all in the details. Kolla här vad söt han är. Han är så liten alltså. Det är så här. Kolla hans fingrar allihopa, det är det viktigaste. Alltså jag har aldrig varit så här liten, kan jag bara säga det. Och så sover han samtidigt. Alltså det är jättegulligt. Hur kan man sova och bli buren samtidigt? Det går jättebra, ser du väl? Det är så lite henne. Kan ni tänka er en liten sån här mix mellan Emma och Conrad? En liten Emma och Conrad bebis. Ja, det tänker jag. Förlåt, jag zonade iväg. Jag tänkte bara att vi ska göra en tumnagel när vi står så här. Vi har fått barn. Nej. Det måste vi göra. Vi bara skippade hela graviditeten ja, och allting. Ja, men och så, vi står vid barnvagnen så här och så bara... Det är det vi har adopterat. Folk bara... Fan, ja, men ska vi skriva det? Vi är adopterade före Jocke och Jonna, kan titta på. Alltså gud, alltså, jag kan inte förklara hur glad jag är. Jag trodde aldrig att det här skulle hända. Så snabbt trodde jag inte att det skulle hända. Det här var inte förberett. Nej, alltså jag kan bara säga tack. Bra. Tar vi det i början och folk kommer bara, åh herregud, det här stämmer det här. Okej, så att ja, ni fattade, jag var tvungen att clickbaita. Jag kom på det här som ni såg förut och jag bara, vi måste köra det här all out för att se vad som händer. Ja, det här är alltså lilla William, det här är inte mitt barn. Det är inte en av dem så. Nej, det här är min bästa kompis Sabina som unge och han är, hur gammal är han nu? 7 veckor. Alltså, är han inte jättesöt? Gud vad mycket hiss jag ska ha med den här ungen när han växer upp. Alltså. Vi kommer pranka mycket med det här barnet. Mm-hmm. Det är bara skadad hela tiden. Okej, så nu ska vi äta jam i... Vad ska man ha det? Vad är gott? Mongolian antikon. Ja, den är jättegott. Är den bästa? Ja, alltså titta här vad jag fick av Sabina. Var inte de här, det var så här höstiga. Jättefint. Så här lite halloween hästiga och så okej, fick jag ett kort. Så jag tänkte att jag ska ta på det här. Ja, grattis på födelsedagen, önskar Sabina, Tommy och William. Det var allt för idag, alla legender. Så det här blir en liten helgvlogg, vi testar något nytt. Ja, vad tycker ni om det här formatet? Och jag vet att det är väldigt många som gör veckobloggar också, att de typ klipper in lite varje vecka. Är det någonting ni tycker vi ska göra? Skriv en kommentar där nere. Och om ni kommit så här långt, skriv grattis till Emma, för hon har fyllt år. Mm, just det här. Jag vloggade faktiskt inte någonting den dagen, för nej. Jag kan förklara varför i en annan vlogg. Glöm inte att gilla. Prenumerera där någonstans. Så ses vi nästa gång. Hejdå. Ha det så bra.